We're out in the wild. Vi är på väg till Göteborg och vi har stannat för att fixa lite grejer med bilen. Så här ser det ut. Linus får sitta som ett asher. Jävla ostkrok, för här har jag kontrabasen. Och lite däck och lite grejer. But as you can see, så funkar det ju. Här är mitt, vad fan är det för manspring? Ja, i alla fall så är det my workstation. Karta. En åker. En av många. Hej! Hej Filip! Hej John, what's up? Vi sitter fast någonstans i, utanför Mölndal. Ja, vi, som sagt, det är en del bilar överallt. Jag vet inte om man ser det, men... Som sagt, väldigt många bilar. Well, okej. Okay. Hej. Linus lever. Vi har överlevt bilkön. Helt skönt. Linus vill skåla, han dricker. Här är Johan, min kära vänstråd. Vi är inne på Seidel och vi mår jättebra. Visst mår vi bra, Johan? Well, so we're getting there. Hej, möt Filip Lindgren i rollen som sig själv. Barn! Filip, vad gjorde du igår? Vad gjorde vi när vi skulle åka hem igår? Jag vet inte, bäste jag på satan alltså. Och så vart det så här. Och så vart det så här. Och sen vart det typ. Men det gick ju bra att åka i bilen hem i alla fall. Nej, det gick åt helvete. Vad var det som gick åt helvete? Du satt och sjöng och var jättefull och så lät det bara falskt. Det var det värsta. Jag har hört en specialdesign av byxorna. Egentligen ska det se ut så här. Men jag gjorde en sån här special och så drog jag över så här. Nu känner jag mig som en asiatisk sjungråtta. Och jag är jättetrött i skallen. Jag tror jag ska gå en promenad nu på berget och titta över hela Göteborg. Får jag följa med? Ja. Okej, vi kan. Du måste. Som möjligt. Ja. Fan, inte en bra idé. Ingen bra idé om inte gå. Nej. Man tror att man ska bli värsta super crazy glad och pigg och prutt. Fast man blir bara prutt. Lucky shit. Det är så svårt att ligga i solen när man har tass, eller hur? Åh. Borde vi släppa kvar det? Gissa gillibus nubberi. Nu börjar vi må lite bättre. Det är skitbra. Här är Filip, han ska bada snart. Ja. Kolla vad fint det är. Här är Glenbåret i Glen. Nu ska jag ta mitt första dopp som jag har fan inte badat i havet på jättelänge. Åh, oh, vad skönt det var! Vad det skönt? Det är för askönt. Hoppa in i den! Bort med det här. Hej Kalle, nu filmar jag. Vad ska jag säga? Säg vad du vill. Det är väldigt trevligt att ni har kommit hit till Göteborgs kalaset, fast det heter kulturkalaset nu. Nu är precis samma skit. Ja. Nej, ta ett varor till. Vänta, en gång till. Det var ju kul ju.
Nu måste jag hålla stilla, hallå. Nej, du filmade ju. Nu är du som ställde in mig. Men du ställde in, alltså. Nej, du filmar ju. Det var ju du som ställde in. Nej, alltså, du trycker på den här knappen för att filma. Nej, men det där är fel. Det där är coolt. Det är fan. Ja, här är Saga och Kalle i alla fall. Lungs. Wow. Här har vi alltså en bro för båtar som går över en port. Awesome.